Är det dags att köpa fastighetsaktier nu? Det är en bra fråga. Jag tog mig faktiskt en liten kik på fastighetsindex, OMX Real Estate Index. Och det är ju alltså indexet som mäter då snittet på hur alla fastighetsaktier går. Och då såg jag, hör och häpna, att det har faktiskt gått bättre än börsen senaste tiden. Och då funderade jag på, är det dags att köpa fastighetsaktier nu eller är det för sent? Och för dig som undrar varför jag står i ett rymdskepp, så är det ju för att det är så här vi gillar att ha det. Och det här är vårt nya kontor. Men det är inte det vi ska prata om idag. Som alltid så ska det ju gnällas. Och i förra videon så var det ju Pepsi Max som det var fel på. Så ja, ni som hatar på Pepsi Max och älskar Cola Zero. Här har ni. Nöjda nu? Vad ska det gnällas på härnäst? Vad är det då som gör att fastighetsaktier kan vara intressanta just nu? Vid olika tillfällen på börsen så har antingen fastighetsaktier eller småbolag gått väldigt mycket bättre än börsen i helhet. När räntan är låg, ja men då gynnas de här två sektorerna. Dels för att riskviljan går upp eftersom avkastningskraven sjunker. För att du får ju mindre på ett sparkonto och därför blir börsen mer intressant. När räntan är låg så gynnas fastighetsaktier. Varför då, kanske du undrar? Jo, därför att fastighetsbolagen, de lever ju på att de har mycket lån. När räntan går ner så får de ju lägre kostnader. Och ju högre lån man har, desto högre blir hävstångseffekten. Därför att kostnaderna sjunker och vinsten ökar. Och många fastighetsaktier har ju gått väldigt dåligt senaste tiden. Om vi tittar här på OMX Stockholm Real Estate, vilket är då ett snitt för hur fastighetsaktier har gått. Om vi jämför det mot OMXS30 som är ett annat index för de 30 mest omsatta aktierna på börsen. Så tittar vi på 3 års sikt så ser vi att OMXS30 har gått mycket bättre än fastighetsindex. Men om vi tittar på 1 års sikt, då ser vi här nu att inledande, ja i början där, då ser vi att fastighetsaktier gick sämre. Men sen efter det så har fastighetsaktier faktiskt gått om OMXS30 och går bättre som bredd än börsen i snitt. Och kommer det här då fortsätta är frågan? Ja, det är en väldigt bra fråga som jag inte vet. Men riskerna som jag ser det här nu, det är att ifall det blir en ordentlig lågkonjunktur, då kan det vara så att företag och de som hyr de här fastigheterna kanske inte har råd att betala hyran eller att de går i konkurs eller annat. Och det är det som marknaden kollar mest på. Vakansgraden skulle jag säga. För om det är så att fastighetsbolagen inte har några kunder kvar, då kommer ju inte de tjäna pengar, eller hur? Och det kan ju då leda till en fastighetskrasch. Men åt andra hållet så är det ju så att med lägre räntor, ja då bör ju ekonomin bli mildare och bättre. Det vill säga att vi har det bättre och kunderna har då lättare att kunna betala hyran, även om fastighetsbolagen även höjer hyrorna. Så vad talar då för att fastighetsaktier ska gå bättre framöver? Jo, att räntan kommer ner, det gör ju att fastighetsbolagen får lägre räntekostnader och högre vinster. Och hyresavtalen, alltså hyran som vi betalar och företag, den är ju inflationsjusterad, vilket betyder att man höjer hyrorna i takt med inflationen. Så länge vi har en ganska hög inflation så kommer företagen också att höja sina hyror. Och de här hyrorna som man har höjt, de kommer man inte sänka, utan när man väl har höjt hyran så ligger den kvar. Och då, i samband med att man höjer hyran plus att man får lägre kostnader, så betyder det att fastighetsaktier får en högre vinst i slutändan. Vilka fastighetsaktier ska man välja då, kanske du undrar? I min privata portfölj, ja där är det ju Castellum som har funnits längst och den som jag har investerat mest pengar i. Och för dig som har varit med ett tag så vet du ju att jag tankade för fullt i deras nyemission på 62 kronor. Ja, om det var typ nästan 1,5 år sedan snart. Sommaren 2023 tror jag. Och det blev en fin affär. Det är att jag kommer teckna så mycket som jag har råd med. Förmodligen med alla teckningsrätter som jag får kommer jag att kunna teckna fler aktier för. Jag ligger långsiktigt i Castellum och kommer att fortsätta investera.
Jag ser det här som en möjlighet att kunna komma in lite billigare i Castellum långsiktigt och förhoppningsvis så kommer räntorna att falla framöver och vi kommer inte ha en lika hög belåning på Castellum. Aktie nummer 2 som jag äger, ja, det är ju Cibus. Och den har jag i min utdelningsportfölj. Men tack vare den senaste uppgången som har skett i Cibus så har den blivit ganska stor i portföljen faktiskt. Och där får jag ju även utdelning varje månad. Så den har gått fint. Men den kan ses lite dyr skulle jag säga. Lite hög värdering. Och senaste nyheten ifrån Cibus det är ju att de gjorde en offensiv emission. Vilket betyder att man tar in pengar. Och i det här fallet så var det med mål att växa. Det vill säga att köpa fler hus då, som man kan liksom ha en hyresgäst i och få in mer pengar. Och då var det många som kritiserade det här. Men det man ska tänka på då i Cibus det är att Cibus har en hög värdering. Vilket betyder att det är positivt att de kan ta in kapital till en högre värdering. För investerare, de är ju inte villiga att investera i en aktie ifall att den är högt värderad. Så i det här fallet att de faktiskt lyckades med det är någonting bra. Den tredje fastighetsaktien i min portfölj är ett fastighetsbolag som heter Nivica Fastigheter. Och de har jag ägt ganska länge. Det har varit en ganska liten post i min portfölj som har gått ganska dåligt. Och sen nu när man började se tendenser till en vändning i marknaden så har jag börjat köpa mer aktier. Och de handlas fortfarande ganska billigt. Och en intressant sak det är att vdn på Cibus, han är nu vd i Nivica. Och det betyder att de kommer satsa på tillväxt framöver. De har 100% bankfinansiering, vilket är ganska intressant. För det man ska kolla på när man kollar på fastighetsaktier, det är vilken typ av finansiering har de? Vilken typ av lån? Är det bankfinansiering eller är det obligationer? Och det är ju obligationsmarknaden som har varit tuff senaste åren när räntan har skjutit iväg. Och det är det som har gjort att många fastighetsbolag har gått dåligt för att man har haft dyra obligationslån. Man har fått lägre kreditrating, vilket betyder att de här räntekostnaderna har skenat iväg ordentligt. Så Nivica, de har en stark ägarlista och de har en bra finansiering så de känns ändå trygga. Trots detta så kommer de nu gå in som en tillväxtspelare så därför tycker jag att det är ett intressant case men jag har ganska lite pengar totalt sett till min totala portfölj i dem. Alternativet då, om du kanske inte känner att du har stenkoll på att gräva i aktier, då skulle jag föreslå istället att köra en fastighetsfond. Och det gör jag själv också. Jag månadssparar i fonden plus fastigheter index. Det är en billig fastighetsfond som alltid funkar. Då får du en bred bas utav fastighetsaktier i din portfölj. Det är bättre att du kör på trenden ifall du tror att fastigheter kommer gå bra framöver, att du satsar på trenden och köper en fond än att du ska liksom lalla runt och försöka hitta vinnaraktier. Speciellt om du inte är så erfaren på aktier. Och innan jag glömmer det så vill jag också tipsa om att nu har jag en Shareville-portfölj som är öppen. Så ifall du vill följa min Nordnet-portfölj så kan du göra det på länken här. Jag lägger en QR-kod och en länk i beskrivningen och kommentarsfältet. Och passa på också därför att 30 september fram tills dess så får du 200 spänn på Nordnet ifall du öppnar ett nytt konto. Om du redan har konto på Nordnet, ja, regga, morsan, farsan, hunden, katten, grannen. Då får du 200 spänn i fonden Nordnet One balanserad. Och sen kan du göra vad du vill med den. Glöm inte bort att öppna ett aktiefondkonto. För det är där pengarna trillar in. Sen kan du skifta över den till ett ISK-konto eller vad som helst. Sjukt smidigt. Jag har testat och det funkar. Både min sambo och min dotter har fått in 200 spänn. Från att du reggar dig så tar det typ en vecka, sen får du in 200 spänn på kontot. För att summera det här nu då. Kommer fastighetsaktier att prestera bättre än börsen framöver? Det är ingen som vet det, inte jag heller. Men får vi lägre räntor, ja då kan det vara så att det är sannolikt. Och om då att ekonomin hålls stabil och vi inte får liksom en shitstorm-lågkonjunktur liksom där hela ekonomin går bananas. Om det är så att ekonomin hålls stabil, vi får lägre räntor, så tror jag att med största sannolikhet att fastighetsaktier kommer att gå lite bättre än börsen som helhet den kommande tiden. Men som sagt, lyssna inte på mig, jag är en helt vanlig idiot. Jag kan inte mer än någon annan analytiker utan det är bara en helt vanlig gissning. Det är viktigt att du alltid tar egna beslut när du investerar pengar på börsen. För att investeringar innebär en hög risk. Och ja, det var allt jag hade att säga i den här videon. Tack så mycket för att du tittade. Ha det så gött så ses vi nästa. Ciao! Nej, nu slänger vi den här kolan och så ska vi fan ta en Pepsi Max istället. Ha!